Så där då era goingar, då är det dags för en ny video. Och det är inte vilken video som helst, utan det är en äventyrsvideo där jag ska åka iväg och uppleva någonting nytt. Lite grann som en kan vi testa, blandat med, ja men det blir liksom som en recension också där i slutet och så. Kami upplever, det jag har hittat nu är ett varghotell som ligger Järvzoo. Alltså vad jag har förstått så är det liksom kombinerat. Det är ett zoo som även har ett hotell. Och så bor man i ett hotell som ligger mitt bland vargarna. Och så är det stora fönster så att man kan se dem väldigt tydligt ifall man har tur att de kommer så nära. Det blir helt otroligt spännande. Så att Jeje är på gång nu här. Jeje! Äventyr med Jeje! Det var för länge sedan sist. Jag har då packat mina grejer än så länge. Här har vi liksom en picknickkorg med massa maskigheter i. Det här är ju... Det är 8 timmar vi ska åka kanske jag ska tillägga. Det är väldigt långt här hemifrån så. Men det... Vi har inte problem med det. Så har vi lite packning här. Vi har även Jejes julklapp. Vi har inte träffats på superlänge. Och så har vi en frysväska här med... kylda drycker. Då är jag här. Ja, nu är jag här. Det var på tiden. Jag fick bestämma när vi skulle åka idag. Men det var ju ändå Jeje som fick upp och ran 5 där i morse. Jag har slutat rucka i dörren. Du såg att jag låste. Vet du vad mamma, har sagt? Hon sagt att man ska säga så här. Jag låste bilen. Så att man vet att man... Alltså det är så för att komma ihåg det. Fast den här är ju godare. Eller vet man går tillbaka så jag vet att jag riktigt... Ändå går man tillbaka igen. Ska jag ut här nu också? Jag håller in den innan jag startar, va? Ja. Så ride. Eller heter det ride? Eller är det back? Backar du nu? Ride. Alltså är det för ride? Ride menar jag. Vi har åkt 2 timmar utan att filma ett enda jävla klippjävel. Och det säger jag kör ju... ut här? Ja. Det säger ju någonting om hur länge det var vi sågs. Alltså jag... Oj, det har varit uppdatering. Mamma, vänta, liksom. Ut här. Uppdatering med hur det har gått i livet. Jeje, vad gör du nu för tiden? Jo, Jeje pluggar. Jag pluggar, ja. Jag kan ju passa på att säga det. Jag har fått lite frågor varför jag inte har min YouTube-kanal längre. Och det är ju för att jag har tagit nya vägar i livet nu. Exakt. Jag ska bara komma ut här. Nej, jag har sagt upp det här med YouTube. Jävlar, nu ska vi se här. Jag tror att jag sätter på mig bältet. Fan, kaffet är ju snart slut. Nu ska hon hälla lite diskmedel och vatten här på... rutan här uppe. Vi har ju det var slang som hade och spaj. Det var bra nu när det ja. Jag gillar ju det här läget. Vi är verkligen mitt ute ingenstans. Ja, låt den vara på det. Ingen täckning här överhuvudtaget. Inte en endast lilla plupp. Titta hur mycket snö det är. Ja. Är de fräscha? Ska du bara köra? Inne. Va? Det går jättebra. Jag kan köra en timme. Kör du sista biten för du tänker köra upp för den backen. Ja. Ja, det är det. Att om vi kommer fram efter klockan, det är bara personal där vid varje hotell till klockan 3. Kommer vi fram efter det, då skulle vi ringa innan. Så det har jag gjort. Och då fick vi informationen att det är en väldigt brant backe upp. Vi får se hur det ser ut där. Jag har ingen aning om hur området ser ut och så. Men det är det som är spännande. Det är 50 minuter kvar, eller 40 till och med. Och det känns verkligen... inte som att vi har åkt i 7 timmar när vi kommer fram. Det känns verkligen inte så. Det är så här, man åker mycket på trips. Men så här långt hemifrån, det var ändå länge sedan man var. Ja. När var du det sist? Kunde det vara? Vad fan inte igår? Er nyckel läggs ut i ett nyckelskåp som sitter på kortsidan precis till höger om våran tredörra till Järvzoo. Se bild. Fan, vi kan checka bilderna man lagt in. Här till höger om entrén hittar ni vårat nyckelskåp. Vi går dit då. Lucka 1. Vilken jävla lampa vi fick låna. Låna lampa. Så. Liten broschyr där. Snällt ändå. Och den. Jag trodde vi skulle ha en sån här lampa som de har i Harry Potter. De ska hämta nycklarna om du vet vad jag menar. Eller har du sett Harry Potter? Här har vi då hotellet. Nej, ja, jo. Eller? Eller receptionen kanske? Men det är kallt här. Ska jag sluta filma? Jag ska vara tyst kanske. Här. Då var det då det. Antingen så kan vi stå här nu parkerat. Eller så kan man försöka köra upp bilen. Eller det går. Men det är bara det att när det är sånt här väder så är det halt. Men de har anvisat här hur vi ska ta oss upp. Och så bara ta sats, sa hon där i telefon.
Det löser vi. Kolla vilken jävla miljö alltså. Och där. Dessa träd. Fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Jag vet inte, kan man hålla för micken på den här eller? Nej. Du, ta sats upp för den här backen nu. Så jag tror inte, vi har inte kommit till den där dödens backen. Men den kommer. Nu skrämde du upp oss, vad är det för jävla mespåning då? Grinden öppnar ni redan nere vid början på backen med den svarta fjärrkontrollen. Detta är så att ni kan ta fart hela vägen upp. Vi får se om det är någon doktor här nere. Nu kommer det någon annan här. Här är första intrycket. Vi har the bed. Och det är väldigt, den här känslan är ju verkligen alltså så mysig. Det här golvet och hela det här, liksom ni ser den där feelingen. Här har vi då utsikten. Nu är det ju det, verkligen, det håller precis på att bli mörkt. Så man ser mer sig själv och man får stå och spana lite grann så. Jag har tillgång också till parken nu under hela vistelsen, alltså då hela dagen idag. Även om vi har kommit fram ganska sent, för det var en väldigt lång resa. 5 är klockan typ. Sen är det även imorgon. Så att vi kommer ju se massa djur imorgon. Jag tar den här då. Passionsfrukt och persika. Jag tänkte att vi kan dela, för det är en päron och en sån här nu som är kall. Lite information då. Det här är nice att man kan läsa lite. Jo, rovdjurcentret. Det är 5 stora är öppet dagligen. Alla djur och sånt, det kommer vi nog. Vi har störst chans på det imorgon. Om man säger. För om, även om vargen går runt här ute nu, så är det ingenting vi ser. Om inte vi verkligen står och tittar. Första tanken jag tänker nu är så här. Jag hade önskat att fönstret var längre ner. Vid marken. Okej, vänta. Vårt varghotellet är ett litet gemytligt hotell där ni kommer nära våra djur och natur. Här delar ni upplevelsen med våra andra gäster, dels när ni gemensamt använder de allmänna utrymmena. Ett tips är att ta både morgon- och kvällspromenader. Många gånger är djuren som mest aktiva tidigt på morgonen eller sent på kvällen. Och det är inte alls spook runt där med sin lilla lampa och kika så efter dem. Men hur stor? Står det ingenting om hur stor den är i parken? Ser du där rakningen? Ser du mellan träden där? Mellan träden där. Ser du hur rakningen rör sig där? Rakningsskog, ja. Ser du? Ja. Ser du? Ja. De kommer ju! De kommer ju! Titta! De kommer ju skitnära redan! Det där är en show-off. Det där är en fett medveten show-off. Jej, de kommer så här nära nu. Vad är det här? Vad gott det ser ut. Vi är alltså på restaurang nu. Och det är väldigt så här krypin-känsla. Det är väldigt trångt. Nu har vi ingen baby så här. Det är lite farligt, för då kan jag sitta och filma på ett annat sätt. Men man går in och äter så här skidbacken. Ja, för man kan ju också åka skidor här i trakterna. Det är lite svårt att få en uppfattning när det är mörkt. Men vi har ju hela dagen på oss imorgon. Som tur är. Här har vi i alla fall lite käk. Vi var lite stressade när vi gick hit, för att det var så här, vi hittar inte ut. Och kontrollen till grinden funkar inte. Det är 100. Våran funkar inte. Vi kom ju bara in med bilen förut för att grannarna skulle ut. Men det ser jättenice ut. Jag känner mig väldigt redig. Just när jag dricker alkohol så... Ja, jag är nog ganska kräsen angående det. Men nu tog jag bara så här vilken maträtt jag ville ha. Och så tog jag det som de rekommenderar till maten. Supergott, det är en äppelcider, men det är lite mer fancy. Okej, då har vi lämnat restaurangen. Det var verkligen supermysigt, jag tycker. Det sa jag också där inne nu när vi betalade. Jag trodde kreps. Det förstår jag, att det kreps på det sättet. Jag trodde det bara var dessert, för det är typ sånt man ser utomlands. Att de står och gör så här i små bås. Då har jag gjort det med så här jordgubbar och sånt. Vad tyckte du? Jag tyckte det var jättegott. Det var mysigt och det gick fort att få maten. Ja,
Fan, vi beställde så gick det typ, alltså jag kryddade väl inte, typ i alla fall 5 minuter typ, bara Och sen så kände jag att... Va? Ja, om du kommer tillbaka. Restaurangen. Ja. Restaurangen kändes som lite så här, typ man, vet man hade tagit lite paus i skidbacken typ. Ja, faktiskt lite afterski-känsla där. Nu går vi tillbaka, det är ju spännande med. Det är då vargarna ylar. Kolla månen, ser man den eller? Från berget där. Gör man. Det är vackert. Man ser stjärnhimlen på en annan sätt här tror jag. Visa eller? Då ser man mig bra nu. Jag kan visa. Ser man mig bra nu? Mm. Jag tror ju att vargarna har rymt. Visa, imorgon så ska vi dra kommer vi in där nu? Ja. Vi ska se, dra imorgon en recension på vad vi tycker om placet. Än så länge så tycker jag att det är svinnice, men lite rörigt. Typ här, ja, vi ser den här dörren. Det finns ingenting som visar på att det här är ingången. Nej, det är lite dåligt faktiskt. Men det vet ju ni nu för att vi har testat oss fram. Vi tar ju alltså inte grinden nu, utan vi tar ju den andra vägen här. Det här är lite mer, men det är fint. Hotellet är fint, men det är som du säger, det är rörigt. Det är inte så mycket information. Ja, när det är första gången, då kan det vara lite så här, man vet inte, speciellt när det är mörkt. Nu ska vi gå upp, vi ska gå upp till stugan här nu som vi bor i, och då går vi ju, jag tror ju inte på det här att stängslarna håller, jag tror ju att vargarna ska hoppa över här nu. Här har vi lite souvenirer som ligger här inne, souvenirer, kan köpa lite, ja, en uggla kanske. Du skulle vildmarken. Jag tror jag var inne på deras Instagram. Jag tror de har spelat in Wild Kids här. Vet du vad Wild Kids är? Ja. Ja, hoppas det. Jag måste dubbelchecka det. Det är kanske fel information. Jag bara fan ner mig om det kommer en älg här nu. Du vet, de är ju mer rädda för oss än vad vi är för dem. Ser du något stängsel här någonstans? Kommer jag? Sluta håll på så! Jag ser, det är lite intressant det här. The hedgehog. The hedgehog is a cardinal's friend, eating snails, slugs and insects while seeking food at night. De är här inne nu då. Gamla kan de bli. Tror du om du klättrar över den här stängslet? Kolla, de ligger i vintergala nu. Eller vad känner du? Om man har en djur så måste de ha tändare. Vi pratade precis med en annan som bor här. Det är ju liksom ett hus där det är gemensamt kök och så är det toalett också. Vi har ju också egen toalett på rummet, men vardagsrum, lite så här hängställe, lite uppstoppade fåglar. Och han hörde att de ylade förut vargarna, även från restaurangen hörde de det. Vi hörde dock inte, det var jättehög ljudnivå inne på den restaurangen. Det var jättemysigt dock, inte så, men därför hörde vi inte det. Om ni kollar här typ, konferens. Har vi där, ifall man ska göra det. Alltså alla, vi bor i idet. Så här har vi lite olika rum. Femman, grytet, fyran, nästet. Jag vet inte, ska jag skjuta en grej här? Tänk om jag sömnar något. Det får bo ju så. Han som vi pratade lite med, han sa också att de två vargarna som vi såg här nere nu, jag vet inte, jag kanske har sagt, jag vet inte vad jag sa det, att vi har sett vargar 4 gånger, men det var, jag menar ju att jag saltar kanske lite då. Nej, men det är samma. Sa du att vi har sett vargar 4 gånger? Vi har ju sett dem 2 gånger. Ja, men vi såg ju körde hela grejen här. Vi såg ju båda vargarna varsin gång, då blir det 4. Ja, det blir ju. Om vi tänker varje varg för sig då. Har vi sett dem 4 gånger ihop. Det är ju tydligen, de här 2 vargarna som bor här. Det är bara de 2. För att de kom i maj. De föddes i maj någon gång. De är yngre än de andra, så därför bor de själv. Så att imorgon kommer vi se fler. Så har jag förstått det. Jag hoppas att det är personal här imorgon som man kan fråga någon. Men vad fan, vadå, är det bara 2 vargar här eller? Jag har inget med. Just den här inhägnaden då, för att då inte de ska bli döda av de andra. Kanske var där, jaha. För det var ju därför vi såg att de var ju placerade på kartan någon annanstans än här. Exakt. Så det är kanske därför de har sagt dem, så sätter de dem med älgarna. Älgarna kanske är, det var ju 2 inhängningar, älgarna kanske är där. Ja. Alltså alla bidrag som är med i Melodifestivalen egentligen, om man tänker efter, det är ju inga sådana här, åh vad bra den här är. Alltså det är inga sådana här radiolåtar som spelar sönder på en vecka typ. Ja men allvarligt. Kom här, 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 kom här
det här var nu, vi har precis vaknat. Och nu kommer jag. Nej, men Titi. Oj, oj, jag ska vara tyst. Det känns ju verkligen som att de är vilda. Eller, alltså vilda, du fattar vad jag menar. Ja. Som att det inte är. Här på vargarna, det känner jag nu igen som jag sa igår, det hade varit nice om fönstret var längre ner, så att man måste verkligen sträcka sig så här och titta ner på marken, men det är nice, det är inte det. Mysigt. Känner inte du att vi drack igår? Nej, jag känner inte. Är det skakig? Men vänta, är du Jag hoppas verkligen nu att jag var tydlig med det, men det är här är alltså ett, ja, det har sagt, det är ett zoo. Och vi har ju haft tillträde till parken hela, alltså hela tiden under våran vistelse, alltså även i natt. Men det var ju väldigt svårt att hitta runt igår när det var så mörkt, även med en ficklampa. Men vi ska gå och kolla på det idag, vi ska bara gå och käka frukost först. Här kan man vara. Fina träd. Vad sa du nu? Jag sa att jag tycker detta var en jättefin frukost. Och jag älskar ju hotellfrukost. Så jag är ju expert på det här, vet ni. Vi kör första tallriken så att man går flera gånger där för ett bra tempo. Och man får verkligen gå igenom allt som finns. Du lugnar ju ner mig där, för jag vill ju ta allting med en gång. Jag fattar inte det där med varför det ofta är, också, alltså, speciellt om man är utomlands, då är ofta juicerna, de är inte så jättekalla på morgonen, och det kan jag störa mig jättemycket på. Men det tror jag de har en anledning till, för man ska inte dricka jättekallt när det är så varmt. Men här är det ändå liksom, ja, inte samma temperatur. Jag vill ha kallt, och juicen här är inte alls kall. Eller den är ju så sval, men jag vill ju ha, ni förstår. Så jag var på det och köpte mig en liten Coca-Cola. Får igång systemet. Jag tog ju äggröra och ägg, men jag tycker det är gött att äta det på morgonen. Det är gött ju. Precis ut på den där. Ja, grymt. Ja, vi sa det va? Kvällen var det äckligt. Vi ska börja fixa ordning oss för att gå ut i parken. Jag tänker bara att jag passar på att ställa in våra drickor här i kylskåpet. Så de är kalla till sen. Okej, då ska jag fixa mig lite grann här nu. Jag har duschat så jag känner mig lite fräsch och så. Jag ska visa er min outfit som jag hade på mig hela dagen igår och som jag även ska ha idag. Den är alltså i samarbete med Revolution Race. Det kommer ju väldigt så här, alltså det passar sjukt bra till den här aktiviteten. Det är väldigt så här, vad ska man kalla sig, lite ute i naturen och man ska ha på sig checka kläder och inte bara så här som jag mycket hade förr, som jag pratade om tidigare också, att jag var så här, körde mjukisbyxor och liksom, det är inget fel i det, jag älskar mjukisbyxor, men de här kläderna lämpar sig verkligen till en speciell situation där man är så tacksam över att ha dem så här, friluftsliv och så här, bara promenader hemma med Anton ute i skogen. Så först har vi understället som jag har på mig här nu. Det här skulle jag typ kunna ha som pyjamas också, så skönt är det i materialet. Det säger ju liksom någonting om det. Super nice. Jag tycker också det bästa nog med dessa just byxorna, det är att det är en bra längd på dem. Det brukar inte vara så för mig när jag har på mig byxor, för de speciellt inte tajta. De brukar vara för korta i benen, men det här är perfekt. Hur nice som helst, de har fler, som faktiskt också en annan på hotellfrukosten som hade ett underställ från Revolution Race. Det är bra grejer. Sen har vi en fleece över. Den här är hur nice som helst. Jag har ju använt den som jag säger och liksom hela dagen igår, och jag har verkligen känt att den håller värmen. Den här ska även transportera bort fukt.
Och det är en sån slitstark all around. Den passar även sen när det är lite varmare, så har man bara denna typ som en jacka. Glöm inte bort min rabattkort som jag har hos Revolution Ray, som är Kami 15, ifall ni är sugna på någonting av det som jag visar eller någonting annat. Jag är inte färdig alltså. Jag sitter här och spanar efter vargarna. Jag har byxor också som jag ska ha över understället. Det här är såna perfekta friluftslivsbyxor att ha på sig. Som verkligen, det som är så gött med de här kläderna, att de passar i så många olika situationer som ni kan tänka er. Även typ så här, man kanske jobbar på dagis. Alltså så fort man är lite hurtig och ute i naturen så på det sättet. Och sen är det snygga grejer också så här. Men nu kommer de här vargarna. Byxorna, perfekta. Det sista plagget, det är jackan som ni har sett. Det är liksom den som har varit så här tydligast för er. Jag älskar fickorna som är på den här. Är verkligen nog det bästa med den här jackan. Sen är det också, det är min första sån här jacka som man bara drar över. Vilket känns, jag vet inte, det känns som en skön så här. Man kryper in i den, det är en nice känsla. Men fickorna står verkligen hela grejen. Den är otroligt vattenavvisande också, den här jackan. Jag trodde det skulle bli lite mer blött. Och det har dock inte varit på den här visselsen. Det är bara en fördel. Men det var därför jag tänkte att den här jackan var perfekt. Det är den ju också. För den är även varm. Så då. Mm, nu är det dags att checka ut. Det är verkligen precis på sista sekunden då. Ja, hej då då rummet. Vi har sovit hur gött som helst här. Ja, jag sov jättebra natt. Det är bra du sängar. Du sov på sida. Ja, jag såg på egen sida där. Jag ville ligga skidan. Hur lunge? Ja, det är, jag tänker, vad är det? Mobilen, lånböckerna. Åh, oh, jag har inte tappat det här. Checka mig, va? Nu ska vi se, vi kommer ut för att fjärrkontrollen funkar. Alltså det är inte vi som är tokiga, utan den funkar verkligen inte. Så vi får se. Den här inne har vi bott. Det är hela liksom församlingen, håller jag på att säga. Alla samlas här inne som bor på varghotellet. Vi har ju våra grannar här som också hjälpte oss att komma in igår, så det har löst sig här nu. Det var perfekt timing här nu. Det är inte bara, vi som är sena, håller jag på att säga. Vi skulle checka ut för 9 minuter sedan. Men de kanske inte ska checka ut idag, det är inte någon som säger det. De kanske har sån tur att de ska vara i det här paradiset ännu längre och sova. Det var jag som ska tillbaka till verkligheten igen. Men vad tycker du angående, alltså själva att bo där och se vargarna ifrån fönstret? Hur har det funkat? Har det varit så här? Har du sett dem mycket, tycker du? Jag tycker ändå vi har sett dem. Vi såg dem första vi gjorde när vi kom dit, och sen första gången när vi vaknade i morse. Ja. Så det är inte så att vi inte, jag tror inte ens att vi skulle få se dem på det sättet. Sen så tycker jag det var ju inte så många vargar, men nu var det ju som det var ju någonting med dem. Två, de tog upp sära på dem, men de kanske kunde ha haft lite fler. Ja. Eller är det man bara gnällig då? Jag vet inte. Men vi har ändå sett dem. Jag trodde de skulle vara mer skygga. De kom ändå fram och gick liksom, så att jag är jättenöjd med den här. Du har verkligen sett vargarna liksom. Visst, så att det står en goding precis där borta och tittar på oss. Grinden måste jag hålla upp för att vi ska kunna komma ut. Den har öppnat hela vägen. Hejdå! Hejdå! Jo, det är klart att det är riktiga. Nej. Varför tror du inte det? Nej, inte. Ja, det kanske det är. Kolla, vargen. Och där, vad nice. De har ju världen så här, som kallar lite så här utställning. Ni ser där bak, har ni en liten... Ja, det var ju björnarna där och så lite älg, uppstoppad älg där. Två unga vargar finns i detta häng. Exakt, så det är två stycken. Båda är födda i maj, som jag sa igår, ja. Tiken föddes här och hanen ankom från Riga före jul. Vi ger dem nu lugn och ro och låter dem finna sig till rätta och lära känna varandra. Mm. Så det vi får tänka på det är ju för deras skull då. Jag fattar inte heller, för det här är verkligen så här tagit i, alltså de har ju verkligen satt, den tittar verkligen på där och den är på här. Och, alltså den är på benet där bak. Alltså allting är ju... Ja, men hur gör de? De måste ju typ, vad är det de stoppar, hur gör de med, alltså för de tar ju ut allting. Så hur kan de hålla, sig så... Jag tror de rör sig. Det här är en karta. Där man kan så här, ta en lapp här. Har du sett ett stort rovdjur i naturen? Och så tar man då, ja det är lo, björn, varg och järv. Sätta ut här och skriva sitt namn också. Här är det fett mycket. Vad fan, det är så många att jag tycker att jag ska se. Gävleborgs län, ja. Mm, där. Här nere har vi, det här är ju i, det var här jag åkte skidor. Här är det någon som har sett en björn. Jo, nej, Jämtland, jag skämtar. Värmland, ja, Jämtland, vad fan ligger det? Jämtlands län, här. Uppe var jag. Det är där uppe, ja. Men här har också varit björn, titta. Björn. Du känner ändå det nu att du var väldigt nära dörren då. Ja, då är jag. Okej, nu börjar själva zoo-rundvandringen då. Här har vi en skylt.
Antingen är det älgarna eller så blir det ju den. Om vi vill välja. För älgarna verkar vara neråt så. Ja. Men jag står i det där verkar ju vara någon. Jag vet inte vad det är för djur. Du kan ju det nu. Vad är det för djur där? Säg ja, det där är ett jävla slitigt rådjur. Säg nu då. Jag tror att det är ett rådjur. Men Jag känner du bara... Så. Jag har kört en orm förresten när jag till Anton så kanske han inte är så förbannad på mig ändå sen när jag kom hem över att han inte fick följa med. Han kommer lite sönder här. Jättefina. Kolla, oj, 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 sträcker på mig så gott. De är jättefina, kolla pälsen på dem. Ha? Jättesöta. Här i hängnet spelades fritagningen i Wild Kids in så dessa renar är vana vid människor och trevliga att arbeta med. Vadå fritagningen? Kommer du ihåg det? Nej. Här ser vi bakom oss då så är det man kan liksom stanna till och om man ska grilla lite eller bara hålla värmen där. Det är ju faktiskt upp en eld. Det är mysigt. Det här staketet är ju inte staketet in till som gränsar av till djuren. Och det staketet som gränsar av till djuren det är ofta ganska långt in. Ja. Så det finns ingen möjlighet att de, vissa djur är det, men det finns ingen möjlighet att älgarna kunde komma fram så här nära typ. Så att, man såg dem på håll liksom, men det var inte det här nära som man ändå kunde komma. Det här, eller va? Läs. Ska jag läsa? Ja. I det här hängnet, just nu har vi ingen björn hos oss. Vi kommer renovera och bygga om en del framöver i björnhus och häng med. Vad fan? Men vad hemskott, det var ju det. Vi sa att vi skulle ha tålamod. Det är det enda stället vi kunde stanna i halvtimme och ha lite tålamod. Ja. Ja, det var ju trevligt. Vi pratade precis om det. Man måste ju ha tålamod. Alltså man kan ju inte tvinga fram djuren och stå här fram så här. Så det fattar vi också. Vi får gå lite så får man stå och ha tålamod. Men det pallar man kanske inte vid alla djur. Jag menar så här, älgar, jag älskar älgar. Och det gör jag ju också. Men vi har sett dem. Vi har varit på älgsafari. Ja, vi har varit på älgsafari och även sett lilla älgar. Och jag har ändå lite erfarenhet när det kommer till det. Men björnarna är ändå något annat. Så där tänkte jag att vi skulle ha lite mer tålamod, men det finns ju ingen björn här nu. Oj! Bra, tack för lite action här i min video. Det är bra där, du kanske kan hoppa tillbaka och göra en 360 graders. Kom igen nu då. Hopp! Åh, hej! Åh, nej! Så... Ser du på fötterna? Den ser jättesöt ut ju. Äckligt, det blir lite skinen och isär sådär som du gjorde på henne där nu. Ja, då blir det panik. Jävla massiv den nästan inte. Nej, vad du är gubbig. Hej. Vad var det? Jag vill inte kria. Förlåt, jag vill inte vara jobbig. Den var så sjukt nära, eller det var den ju också, men innan jag hann filma. Jag fick lite stress där. Hoppas inte jag stressade dig nu, din goding. Jag ville bara se vad den hade i munnen. Djuren som ni såg i den här videon, det är de djuren som vi såg när vi var på Järvsö. Och det är inte så många om man jämför med hur många som finns där överhuvudtaget i parken. Men vi har full förståelse för att så är det ju. Alltså djuren går ju inte att tvinga till att stå vid stängslarna hela tiden och visa upp sig. Men jag frågade er på Instagram om ni kan skicka bilder från när ni har varit på Järvsö. Och så fick jag lov att dela dem då i min video. Inte alla bilder, det var fett många som skickade. Men några av dem. Tack så mycket.
alltid när jag har varit och besökt såna här ställen så kör jag alltid en recension efteråt så här, och då pratar jag liksom om så här, bara rent vad upplevelsen gav och så här, om det var nice och sen även med priset liksom, om det var värt då. Och det här kalaset kostade 2850 kronor exakt och då är det 2 dagars vistelse i Sot och sen att vi kom så sent igår, det kan ju inte de anser vara för. Nej. Men det är det vi har betalat för plus en natt på hotellet och frukost då för 2850 kronor och vi diskuterar lite grann det med priset, vad man tycker och så. Jag tycker också att det är svårt när det är så många saker som ingår. Mm. En lite första känslan är väl, jag vet inte fan om det känns lite, jag vet inte om det känns dyrt för vi har inte googlat det nu heller, men att bara komma dit så här som en dagsaktivitet och gå in och gå en runda. Det var jag som kom in så att det stod vuxen 175. Och du har kollat det? Ja, 175. Ja, 175 kronor. Eller... Det känns, jag vet inte fan, det är jättesvårt. Ni får komma till vad ni tycker. Det är inte ingen kritik i Sverige. Vi bara pratar genuint så här. Vad vi tyckte om upplevelsen, hela grejen. Fint hotellrum och det var ju fräsch frukost. Jag tycker ändå det var ju väldigt bra. Och det var ju en mysig upplevelse. Väldigt fin miljö. Ja, det var det äventyret. Tryck ni på like ifall ni tyckte om det. Och det var så jävla kul att ha med Jeje igen här. Ja, det var kul att få vara med här. Det var roligt att komma iväg. Jag kände att jag behövde det. Jeje kör ju alltså inte YouTube längre. Och så är det med det helt enkelt. Jag kan få vara här istället. Ja. Det är roligt att vara med här. Det är gött. Tryck på like då. Ha det så bra nu.